Idag är det Moderaternas dag här i Almedalen. Hjärtligt välkommen statsminister Fredrik Reinfeldt. Tack så mycket. Du har en lång dag framför dig. Vi har redan konstaterat att de tal som vi har lyssnat på den här veckan har varit väldigt visionära och ganska knapphändigt innehållande sakpolitik. Kommer du att bryta den trenden eller följa den? Jag tycker alltid man ska svara på det som kallas för hur-frågan. En vision måste hänga ihop med hur man gör det. Bill Clinton och jag pratade om det är alltid den stora utmaningen. Det finns inget enklare i en mening att lova allt till alla och att vara vacker. Men det svåra i politiken, det är att få det gjort. Och det är det de flesta inte svarar på. Men det tänker jag göra ikväll. Vi har idag valt att fokusera på de frågorna som väljarna har lägst förtroende för er för. Och då visar det sig att endast 7%... Så har vi gjort hela veckan också. Ja, positivt upplägg, jag förstår. Det handlar inte bara om dig. Nej. Endast 7% anser att Moderaterna är det parti som för den bästa politiken i integration och invandringsfrågor. Mm. Hur ser du på det här låga förtroendet? Jag tycker att det är en väldigt svår utmaning för Sverige eftersom vi vill vara ett öppet land. Vi vill välkomna människor från andra länder. Men det har inte fungerat så väldigt bra 70-talet och framåt. Alldeles för mycket omhändertagande som vi nu förändrar. Men det som händer är också att det förändras väldigt mycket vilka länder människor kommer ifrån. Det har gjort bara under min tid som statsminister. Vi började väldigt mycket med Somalia, Afghanistan. Nu handlar det om Syrien. Förmodligen kan det komma att bli Irak. Och jag är mycket inför att det här är en väldigt svår process. Det är omtumlande för människor som kommer från krig och förtryck. Och ska man komma till ett land som heter Sverige ska man lära sig ett nytt språk och så ska vi försöka hjälpa dem att komma in i arbete. Och många människor ifrågasätter inför om det här fungerar så bra och ifrågasätter kanske en del av den öppenhet som inte minst jag och Moderaterna har stått för. Men då tycker jag ibland att man bortser från hur komplicerat och svårt detta är och att man måste fortsätta att, tycker jag, hålla Sverige som ett öppet land. Mm. En effekt under de här åren du har varit statsminister det är att Moderaterna har tappat väljare till Sverigedemokraterna. Och de har också vuxit sig starka under den här perioden. Varför har det blivit så? Det är så här, man har inte tappat några väljare förrän man kommer till valdagen. Det är då vi röstar. Utan det där bygger ju på opinionsmätningar. Och det ska man vara lite försiktig med. Sen utgår man dessutom från ett valresultat som Moderaterna hade 2010 på över 30%. Det stod ju ut som helt annorlunda än alla andra valresultat vi någonsin har haft. Och det gjorde att grupper som tidigare röstade på Socialdemokraterna röstade just på oss 2010. Men de går inte runt till folk och säger att ja, jag är moderat och nu har jag gått någon annanstans. Väljare ser inte ut så längre. Så att jag tror att det finns risker att vi har en del LO-grupper som så att säga, var benägna att rösta oss på 2010 som kanske nu funderar på att rösta på Sverigedemokraterna. Och det visar också vilket svårt opinionslandskap vi har just nu. Det finns de som tror att allting bara handlar om jämställdhet och feministiskt initiativ. Men ska man komma till andra delar av Sverige, de har inte hört någonting om detta. Här pratar man om flyktingförläggningar och Sverigedemokraterna. Och mitt i detta står Moderaterna fast och säger nej, det är ordningen i ekonomin, det skapar förutsättningar för jobb, vi måste vara långsiktiga och ansvarsfulla. Så att vi drar det här i lite olika riktningar. Mm. Men när man talar om integrationspolitik så var Tobias Billström hade ett omdiskuterat uttalande 2013 när han började tala om volymerna. Vad skulle du vilja göra integration? Vilka frågor är det som är viktigast rent konkret? Tobias Billström har varit en fantastisk migrationsminister som alltså har suttit i snart 8 år. Jag vet inte om någon har gjort en motsvarande insats i ett så svårt område och stått upp så väldigt tydligt för de svenska principerna. Det viktiga återigen är att komma ihåg att detta förändras beroende på vilka krig och konflikter människor kommer ifrån. De som kommer från Afghanistan är oftast tonårspojkar med nästan ingen utbildningsbakgrund. Det gäller också många som kommer från Somalia. Och som nu kommer från Syrien, de har oftast medelklassbakgrund, oftast längre utbildningar, företagarbakgrund. Det gör att vi kan inte säga att vi har ett mottagningssystem, för det stämmer inte. Det handlar om människor med väldigt olika bakgrunder. Vi måste förändra oss för att anpassa våra svar. Vad är viktigt? Att man lär sig svenska språket. Hur ska man annars kunna ta sig fram i det svenska samhället? Och att vi erkänner de utbildningar de har och att vi förstår att det är en utmaning att få in dem i arbetsmarknaden. Därför väldigt många arbetsgivare väljer bort utrikesfödda. Men, och det är viktigt för mig, vi har över 250 000 fler som jobbar jämfört med 2006. En stor andel av det, mycket stor, är utrikesfödda. Mm. Om man knallar runt här i Almedalen så pågår det en enorm massa mångfaldsseminarier. Man pratar om mångfald och då är det oftast 4 vita män som pratar om det, sitter och diskuterar. Mm. Och det återspeglas lite grann i er partistyrelse också. Det är inte 4 vita män. Nej, men det är det verkligen inte. Den är väl könsmässigt väldigt väl balanserad. Ja, könsmässigt ja. Men i övrigt inte. Okej, det är alltid något fel. Ja.
Ska vi rätta till det? Men du upplever inte det som ett problem? Jag tycker att människor kommer från olika håll och olika bakgrund. De kommer från olika delar av Sverige. Män och kvinnor, olika åldrar. Och det här har ju en diskussion vi för om att uppmuntra fler med utrikesbakgrund. Vi har flera i vår riksdagsgrupp som har sån bakgrund. Så att det är klart att det är viktigt. Vi vill återspegla hela Sverige. Mm. Men om man tittar på det här när det gäller just... Du tar ju väldigt tydligt ställning mot främlingsfrihet, mot rasism. Och jag hörde en av debattörerna här i Almedalen igår, Nabila Abdul Fattah. Och då sa hon så här att etablissemanget... talar väldigt mycket men måste sätta ner foten på riktigt. Att man kräddar på antirasismen utan att vara antirasist på riktigt. Och då syftar de på att man till exempel inte borde ge ett svenskarnas parti tillstånd att demonstrera. Finns det en sån dimension att det är lätt att tala om de här frågorna men när det kommer till handfast aktion, då blir det svårare? Det vill säga att då ska vi börja stänga ner yttrandefriheten. Och sen ska jag börja bestämma vilka som ska få tala eller inte. Och vilka medier vi ska ha. Ja, det är en rimlig argumentation. Ursäkta, men det är totalitär utveckling. Är det svaret? Och det är därför man ska vara lite försiktig med de här människorna som säger nu är det verkligen dags för förändring. Då ska man fråga dem lite, kan du lämna lite vad du menar? För väldigt ofta så visar sig att då ska någon vara väldigt stark och någon ska börja bestämma och stänga ner. Och väldigt många människor ska inte få tala. Alltså... Så att jag har hört det där så många gånger och lärt mig att man får vara lite mer ödmjuk. Jag tror nämligen på yttrandefriheten. Jag tror att yttrandefrihetens idé är att utveckla samhället, att vi tolererar att höra även dumheter därför att vi är så kloka att vi kan avvisa det. Men jag tycker också att jag är urläst på alla rasister som finns överallt och som breder ut sig och tycker så oerhört synd om sig själva för att de påstår att de inte får utrymme och sen skrivs det om dem överallt. Jag är jätteläst på det. Men förstår du kanske att man upplever en provokation det här att man kräddar på antirasismen när man kanske inte, och nu tar jag bara det här lilla exemplet som till exempel er partistyrelse, att det faktiskt inte finns någon med en annan etnisk bakgrund? Det är så här, vi får liksom försiktiga med det här med annan etnisk bakgrund. Ja, det är ett komplicerat begrepp. Därför att jag är född i Sverige, men så här, jag har vallonska, italienska, svarta rötter i ett par generationer tillbaka. Reinfeldt är alltså inget svenskt namn. Väldigt många av oss kommer någon annanstans ifrån. Vi ska liksom akta oss för att dela upp det som att vi har en del av befolkningen som är född här som är på ett sätt och sen kommer de som inte är det. Jag tror att det är mycket mer blandat. Det är det som är det spännande med det här landet. Och återigen, det viktiga är vad man gör, hur man svarar på huvudfrågan. Och jag har gjort det. Jag har nämligen isolerat Sverigedemokraterna från inflytande under 4 år. Från det enda område de spelar en roll för dem. Vad är det enda de vill? Jo, ge sig på invandrare. Och det har jag stoppat dem från att kunna göra. Och jag har gjort upp med Miljöpartiet till och med att öppna upp och liberalisera vår asyl- och migrationspolitik. Du, när och hur tänds gnistan i dig i en sån här valrörelse? Det är kontakt med människor, det är kontakt med mitt eget parti. Alla de förhoppningar jag ser i ögonen hos människor som finns aktiva i Moderaterna och som de ju lägger väldigt mycket i händerna på mig. Det ansvaret känner jag enormt stort. Och det tänder gnistan hos mig. Det tänder gnistan hos mig att se radikaliseringen av vänsterpartierna för jag förstår att nu är Sverige hotat på riktigt. Och det tänker jag berätta för väljarna. Och jag tänker göra allt jag kan för att stoppa det. Mm. Hur hanterar du opinionsläget internt som ledare? Jag berättar att det tynger att regera. Det är inte så att det är Moderaternas långa erfarenhet att ta vara vid regeringsmakten. Det är vi som är där Socialdemokraterna nu var förr. Det är vi som är hårdast granskade. Det är vi som blir negativt beskrivna överallt i tv och tidningar. I en utsträckning som inte något annat parti är i närheten av. Och det är klart att det är svårt för många av de som är aktiva i mitt parti att vänja sig vid det. Att ständigt se krigsrubriker, vridningar och verklighetsbeskrivningar som de inte känner igen sig. Och då pratar vi om det internt. Det här är så det går till när man har makt och inflytande. Vi måste hitta vår inspiration i kontakt med människor. Vi måste utvecklas så att vi har svar för framtiden. Och hålla fast vid det som är viktigt för oss. Att jobben blir fler, att vi har ordning i ekonomin. Du, 3 snabba frågor här. Kristdemokraterna kommer att åka ur riksdagen. Ja eller nej? Nej. Så blir den röd liksom. Ja, men du får... Jag äter ostbågar när jag tittar på VM-fotboll. Inte ostbågar, nej. Kom du på den frågan nu? Ja. Jag dricker öl när jag tittar på fotboll. Ja. Det här, Stefan var orolig för att någon skulle kalla hans frågor för idiotiska. Det var ju en jättebra fråga. Avslutningsvis, jag blir starstruck av att träffa Magnus Uggla. Jajamensan. Vilken låt gillar du bäst? Alla. Nej, det är inte sant. Jag gillar...
Så här, Magnus Uggla är liksom en folkhemspoet som skriver om det som andra inte vågar prata om. Han har aldrig varit tillräckligt fin. Fyra sekunder höll jag på att säga, men det kanske man inte kan säga. Du hyllar den positionen i artistvärlden. Liksom, och han är uthållig och han har haft den i decennier. På något sätt så är det så här, han är på riktigt motvalls. De flesta som är motvalls är det, men tittar ändå runt omkring och kollar att alla verkligen tycker de är ball egentligen. Han bryr sig inte. Och därför tycker han är cool. Bra definition där. Lycka till med resten av dagen. Tack så mycket för att du kom hit. En lång dag. Tack, tack.